här igen. Jajamän. Och vi vill tacka för alla 9000 prenumeranter. Vi klev över det här jämt före jul. Det är ganska häftigt. Ja, faktiskt. I tanke på att den här kanalen drogs igång för 5,5 år sedan. Ja, så att det är kul. Ja. Det är så många med. Absolut. Jag tror Rasmus vill göra en attack på julgranen. Nej, det är mikrofonen han gillar. Och det kan vi säga för alla som undrar. Det har gått bra med Rasmus och julgran. Jajamän. Han har en kule som han gillar och norpe och den får han ta. Japp. Gustav bryr sig inte. Nej, han är mer intresserad av att sova. Japp. Han undrar varför jag väckte han. Japp. Så nej, vi får tacka för det. Och sen för er som är nya och inte har riktigt pejl på vilka tokdårer vi är, så vi håller på med skog, lantbruk, trädgård, matlagning. Ja, allt däremellan. Ja. Vi odlar, har gårdsbutik. Mm. Som vi försöker utveckla. Jajamän. Vi är på Gotland. Ja. Kan man förstå av namnet nu, men vi började i Värmland. Jajamän. Men nu är vi här. Men vi tänkte börja tala om det och sen ha ett gott nytt år på er. Ifrån oss två, ja. Och de här två rattmuffarna. Ja, de ska få lite gott ikväll också. Ja. Lite blöt mat och lite gott snacks. Ja, de gillar faktiskt varandra väldigt bra, de här. Ja. Gustav kan se lite grumpy ut, men ja. Det är gammal farbror. Mm, men de sover faktiskt upp. Ja, men som sagt, ett gott nytt år på er, så syns vi efter årsskiftet. Ja, och då händer det, kommer hända mycket mer. Det kommer hända mycket och det kommer att vara, ja, det kommer att vara lite utflykter och lite mycket annat kul. Kan bli full fart redan från måndag. Japp. Nu är jag semester. Ska du ha mig hemma? Oh ja. Nej, men ni får ha ett gott nytt år så. Ja, så syns vi på 2024. Tre. Nej, 23. Ja, men det är bra. Den där bjuder jag på. Ja, men ni har fått ha ett bra, så puss och kram på er. Japp. Hej. Hej.